Så här kan du dela en länk till en tabell som flera stycken ska kunna fylla i samtidigt. Klicka på Dela och välj sedan Hämta delbar länk. Och så väljer du här att alla med länken får lov att redigera. Och sen kopierar du denna mycket långa länk och skickar den i mail eller lägger den på en lärplattform eller var den nu ska delas. Och så klickar du på Klart. Tänk också på GDPR-lagstiftningen. Du kan absolut inte samla in någon typ av personuppgifter på det här viset. Och om du i din tabell behöver ha med vem som har skrivit in de olika resultaten, så kan du göra det på ett sätt så att det inte för någon annan går att identifiera vem som har gjort det. Till exempel bara genom att man skriver sina initialer.